Hur gammal är den kyrkan? Den är ju jättestor. Den är från 1200-talet. Oj. Oj, vad stort det var. En gigantisk kyrka. Vad har du Elvius här? Jag har gått förbi honom. Jag blev så imponerad av målningarna. Nu är jag i Orsa kyrka tillsammans med Torbjörn Näs för att få veta mer om Lars Elvius. Han hänger här. In memoriam. Laurentius Petri Elvius, född 1624, kyrkoherde i Orsa 1671, död den 22 november 1696. Varför hänger Elvius här? Han var väl i Älvdalen? Ja, han sökte sig ifrån Älvdalen. Han kände sig förföljd i Älvdalen. Och han har blivit förföljd även här. Det är väl han som de brukar säga tände bålen. Han var inte orsaken till alla häxprocesserna. Men han var starkt involverad i det. Och började då uppe i Älvdalen när han kommer ifrån. Och sen var han även med när de gick ner till Mora och fortsatte processerna där. Till slut så var han även med här i Orsa sista dagen när de hade rättegång och de dömde 7 kvinnor till döden. Jag blev lite nyfiken på det här. Det började i Älvdalen 1668. Rättegången i Orsa, när var den? Första rättegången var ju i december 1669. Ja, sen de som blev skickade till Kungliga hovrätten då, de blev dömda i januari 71. Samtidigt som de höll den här rannsakningen här i Orsa 69 så höll de ju även på i Mora då, med hovrättsdomarna där. Och sen kommer de väl tillbaka en gång till Mora 71. Mm. Det är väl sannolikt samma gång som de är här. Då dömer de ju ytterligare 3 personer i Mora. Varav 2 är inte mer än 10 år gamla. Men som tur är så friar ju hovrätten barnen sen. Ja, men jag tror att den ena av de här kvinnorna, eller kvinnorna, flickan Pass Kerstin från Berkalås, hon blev nog avrättad. Så ett barn? Ja, jag vill mena det. Det finns inga spår kvar av henne i kyrkböckerna. Hon finns inte i dödboken, hon finns inte i utströrslängderna sen. Man kan inte ha avrättat ett barn. Nej, eller så jag hoppas inte det, men hon är spårlöst bort. För det som jag tänker är ju att vi pratar om hur många som avrättades, men vi har inga siffror alls på hur många som dog i fångenskapen av de umbäranden de utsattes för. Nej, här i Orsa så är det ju åtminstone 3 stycken som avlider innan själva rannsakningen är färdig. Någon avlider en månad innan och där står det antecknat att hon är nedgrävd av skarprättaren. Mm. Så hon fick ju ingen kristlig begravning. Och sen finns det en gammal man också. De skickade honom till hovrätten och han blev friad där, men på sin dödsbett så erkänner han att han har varit med på det här och ber om att få en hederlig begravning. Så de begraver han här utanför på norra sidan utan ceremonier. Och det var ju nästan det värsta straffet de kunde få. Ja, men han fick syndernas förlåtelse då, i och med att han erkände. Sen kan vi gå fram och berätta en liten spännande historia om de häxprocesserna här i Orsa. En kvinna som hette Jämt Kerstin Andersdotter som tillhörde en av de avrättade. Och det berättas i förhör att hon har tagit barn med sig på väg upp till Blåkullan. På vägen dit så har de satt barnen uppe på kyrkkammen. Sen har hon varit inne i kyrkan. Skapt lilla skrifteklockan står det. Skapt av metallklas härifrån som hon har tagit med sig upp till Blåkullan. Sen har hon varit ute i klockstapeln som stod utanför och skapt en annan klocka. Men det berättas också att hon har varit uppe här i Fredriksstolen och det står alltså klart och tydligt i protokollen som är 350 år gamla att hon har pissat i Fredriksstolen. Sen har hon förstört det altaret och hoppat. Ett av barnen som hon hade med sig på den här resan när hon skadade klockorna berättar att de sen på väg till Blåkulla har de flygit ut över en sjö. Kerstin har kastat de här skavorna i sjön
och utbrustit att så långt var det min själ ifrån Guds rike som dessa skavor är ifrån klockorna. Den här klockan har hängt i tornet från första början. Sen rev de kyrktornet någon gång på mitten på 1600-talet för att det höll på att rämna. Då satte de upp en klockstapel här utanför kyrkan istället och hängde den där klockan dit. Sen när det byggdes om 1854 vill jag minnas att det var, då rev de klockstapeln och hade byggt ett nytt torn. Och då skulle de skicka iväg den här klockan för att smälta ner den. Men då hade klockgjutaren där sett att den var så hiskeligt gammal. Så han tyckte absolut inte att de skulle smälta ner den utan den skulle bevaras. Den är alltså från mitten på 1500-talet. Oj. Så nu hänger den inne här då i klocktornet. Oj, vad är detta? Ja, det var där de fick sitta. Kyrkstocken, gapstocken, straffstocken. Den hade vanligen sin plats vid själva kyrkdörren men även strax innanför porten i kyrkogårdsmuren. Strax före gudstjänstens början skulle kyrkvaktaren, om så behövdes, låsa fast delinkventen i stocken. Brottslingen skulle sitta kvar i stocken medan folket gick in i kyrkan. Bland annat berättas det att en gumma som på vårvintern stulit en hötapp till sin svältande ko fick sitta i kyrkstocken.